Fredriksson, precis över till derby. Hur känns det? Nej, det är sjukt. Det går inte, jag vet inte vad jag ska säga nästan. Det är helt underbart att se alla killar ute idag. Det är nästan tårar i ögonen på de som varit med längst och få ta den här segern. Så det är helt magiskt. Skulle du kunna beskriva ditt mål för oss? Jag vet bara att det var den sista energin jag hade. Jag har tryckats på ett fin boll av Ailton. Han får en tå på den där energin, men inte helt långt. Och så får in den bara på något jävla vänster. Jag vet inte hur, men det var gött. Har du några åsikter om din egna insats? Jag vet inte. Sådär. Men det var ju... bara vi vann så fan och skiter jag i vad som. Vad är det som gör att ni vinner idag då? Vi visar ett jävla hjärta. Alltså. Varenda gubbe på plan där sliter skiten ur sig. Då vinner man sådana här matcher. Så är det. Har du några tankar om stödet bakom dig? Ja, det är helt magiskt alltså. Jag vill stanna här resten av dagen, men det går tyvärr inte. Vi tackar så mycket för dig, Gustav. Tack så mycket.